Alla fjädrarna, ja alla fjädrarna. Nedläggningen går till på det sättet att våra statsmakter inleder Finland, Sverige och Ryssland. Sen blir det värdkommunen, Oravais kommun, Borgå stift. Sen följer försvarsmakterna samt respektive förband. Finska, svenska och ryska. Efter dem följer städer, om det finns sådana som har kransar, kommuner och också offentliga instanser. Därefter följer våra historiska släkter, börjandes med Kamensky, därefter Klingspors, Schwerins, Adlercreutz, von Essen. Döbeln är också på plats. Efter de historiska släkterna så följer våra historiska trupper som ni såg där nere just. Och sen ännu övriga om det så finns. Nu följer musik av Österbottens militärmusikkår. De spelar hymn. Thank you.
För 200 år sedan, exakt på dagen, här på detta fält, så stred cirka 600, lite över 600 ryska soldater mot finska och svenska soldater, cirka 5500. Antalet är ännu lite osäkert. Flaggorna här, som ni ser ute på fältet, som vi har placerat ut här i förrgår. De regementen som fanns på plats på svensk sida var Upplandsregementet. De stod längst på högra flanken. Nära den riksväg som ni kanske körde just så fanns den röda flaggan med riksäpplet. Flaggan modell 1766. Följande svenska flagga, fana, det är Västmanlandsregementet. Den vita med de blå eldslågorna. I mitten finns ett vapen som består av tre stycken vulkaner, eller berg, och tre eldslågor i dem. Sen har vi Österbottensregementets fana. Den blåa med de sex hermelinerna. Västerbottensregementets fana ska också finnas, och sen ytterst på flanken så är det Savolaks jägare och Savolaks infanteri. Övriga svenska trupper som fanns på plats den här dagen för 200 år sedan så var Helsingeregementet, svartvit fana med en guld bock i mitten. Vi har den här uppe vid minnesstolen idag. Sen hade vi också livgardet till häst här och karelska dragoner. Och där var. Sen på ryska sidan så hade vi Permskaya regementet, den orange-gröna fanan. Petrovskaya regementet med svart-röd fana. Och en som vi inte riktigt ser här som ligger bakom träna. Det var Sjevskaya fana, en blå-vit, mörkblå fana. Dessutom så kom i slutskede också mera folk. Då kom Kamensky med sina mannar från Böro. 2,5 mil härifrån, söderifrån. Förpoststriderna så inleddes cirka 5 kilometer söderut här vid den så kallade, som den heter idag, Schwerins bro. Hoppas ni har besökt det. Det började klockan 5 på morgonen. Där ställde Helsinge regementets mannar upp varieringstrupperna och som sagt Svea artilleriregementet. Och där mötte man Kulnef och hans husarer och också hans sjevskaya regemente. Förpoststriden varade ända till klockan 11. Under den tiden så kom mera folk från Upplandsregemente och Västmanlandsregemente och också Savolaksarna och jägarna. Man ansåg ju att Savolakska jägarna var de tuffaste i den svenska armén. De hade blivit skolade av sprängputten. Som ni vet gick över till rysk sida sen efteråt. När förpoststriden var klara och Schwerin var kanske den sista som lämnade förpoststriderna, blev sårad i sin fot av en musketkula. Han avled ju sedan en bra tid efter det här. Jag fick läsa hans brev till sina föräldrar där han förklarade att när han låg på sjukstugan att allt var väl. Det här kommer att gå bra. Han berättade hur bra det hade gått trots allt i Oravais och i Ömossa som ligger längre söderut, Närpestrakten. Bara några dagar efter brevet var skrivet så dog han. Läkarna så skötte om honom, försökte göra allt de kunde. Just innan han dog så lär han ha sagt så här åt sin fältläkare. Vad är det frågan om? Varför mår jag så dåligt? Då åderlät man honom på blod under flera nätter. Så sa hans läkare att du kommer faktiskt att dö.
Och jag var helt panikad. Hur är det möjligt? Nu redan? Ja, tyvärr. Och då konstaterade han bara, ja, må det så ske. Han ligger idag begraven i Kalajoki, strax norr om Kaaberby. Där finns hans minnessten ännu kvar. Sen efter förprostinen var klara, då kommer trupperna hit på fältet. Och de ryska trupperna ställer upp, exakt så som vi har de här fanorna, med Kulnev i mitten, Demidovs trupper på deras högra flank och Ushakovs trupper på deras vänstra flank. Det första Adler Kreutz gör när han ser dessa trupper är att han säkert, man antar att han stod här på den här platsen. Det första han gör är att han börjar fundera, säkert, vad ska jag hitta på? Han rullar ner det finska artilleriet, Svea-artilleriet, här längs med vägen, ungefär där bussen står nu. Och ända dit till den sista bilen där. Så börjar han, som han sa själv, mjuka upp ryssarna. Med att sända iväg granater över till andra sidan. Längs med hela den ryska linjen. Jag har räknat ut att om ryssarna stod här, kommandot var en tum mellan mannarna. Så blir linjen från den stolpe som finns där just strax bakom den här sista tallen och hela vägen ända till kraftledningen där borta. Det var en ganska lång linje. Fast inte här var något stort slagfält egentligen. Men Adler Kreutz hade ju också sina mannar till förfogande. Han hade en lika lång linje här på den här sidan. De uppländska bataljonerna, två stycken, de stod här på högra sidan, på sjösidan om slagfältsvägen. Västmanlänningarna stod här, österbottningarna bredvid och sen kom karelska jägare och sist på ändan så stod savolaxarna för att ta flanken. När man sköt här till först med kanonerna, det lär vara en väldigt vacker dag, det blåste ingenting. Löven var så här som ser ut idag. För vi har en löjtnant Ljunggren som har skrivit en mycket intressant dagbok. Och där beskriver han hur han var irriterad när han måste stå här och titta på de här ryska granaterna som kom flygande över huvudet på honom och trängde in i grenverket här bakom oss faktiskt. Så att de gulnande löven dalade ner. Den här kanonaden så varade i cirka 1,5 timme. Jag sa det var vindstilla. Det betydde att röken så lämnar kvar. Och det blev så mycket rök här på detta slagfält så att man såg inte ryssarna heller. Och ryssarna såg inte svenskarna. Men så kom en vindpust och från havet och svepte iväg det här rökmolnet. Och då såg man ryssarna komma framåt. Då kom de framåt i linjemarsch, långsam paradmarsch, 70 steg per minut. Och kom fram till Ål, som finns fortfarande här. Det är strax där Västmanlandsregementet står, fana och Österbottensregementets fana. Den är placerad strategiskt, det är nämligen bron som var så viktig sen i slutskedet. När ryssarna kom fram till Ån så märkte de att den var för djup, man kan inte komma över den. Och samtidigt så kom man på exakt avstånd för de svenska musköterna, för det musköteld som fanns. En musköt idag, sådana som vi har här i Österbottningen, så ett bra avstånd för en sån så är cirka 170 meter, 180 meter. Kanonerna i en sexpundarna, de bar cirka 600 meter. Sen hade de också druvhaglen, de bar cirka 250 meter, så det var för närstrider. När ryssarna kom till Ål så märkte man att det här fungerar inte. Så de måste backa för då anföll svenska linjen. Och då blev det en böljande stridsamma. Det här var cirka klockan 2 på eftermiddag. Och då måste man hitta på någon på rysk sida. Demidovs trupper börjar försöka
med överflygling till vänster. Västerbottningarna, jag har Västerbottens fana här också. Västerbottningarna så gick över i höjd med Savolaks fanan där nere på vänstra flanken. Det här var ångrundare som man kom väldigt lätt över. Men man hamnade samtidigt i korseld mellan Permska och Petrovska och Revente. Det gjorde att det dog väldigt många västerbottningar här på det här fältet. Senaste höst, 07 alltså, så hade vi ett slagfältsteam här från Lund, från Riksantikvarieämbetet. God vän Bo Knarrström som ledde det. Och vårt museiverk från Finland. Vi gjorde den första organiserade undersökningen av det här fältet. Vi tog prov på den här trekanten här och det här området där vi hade igår vårt slag. Några av er hade möjlighet att vara med då. På det här området som ni ser här framför den här trekanten påstod de här arkeologerna att man hittar mera fynd än vad man hade hittat på något annat slagfält tidigare under en veckas tid. Och det tog bara cirka 2-3 timmar att gå igenom det här. Så det finns otroliga mängder här. Vi försöker nu att få medel för att kunna göra en total överblick över det här slaget. Just där västerbottningarna gick över, där var det väldigt mycket närstider, för där hittades mycket knappar och droppskor från värjorna och värjor som var sönderskjutna, musköter som var sönderskjutna. Så det tydde på att det har varit mycket, mycket närstider här. Så här böljade det fram och tillbaka. Demidovs trupper så gick som sagt och försökte göra en omringande rörelse. Savolaksarna försökte hindra dem. Men då ser Adekreutz att manskap från ryska centern försvagas. Han flyttar över dem på sin högra flygel. Så Adekreutz gjorde sitt djärva grepp att föra över så mycket folk som möjligt mot den ryska centern. Och de första som gick över var Upplandsregementets första bataljon. Den andra bataljonen direkt efter. Sen så var det Västmanlands regemente som gick över. Ljunggren så berättade att han benyttjade sig av ett gammalt inlärt sak som han hade sysslat med då när han var i sin ungdom. Nämligen att hoppa stav. Så han hittade en stör här som fanns på en gärdsgård och så stötte han ner den här stören i ån och så hivade han sig över. Och det gick tydligen bra, för han sen kom han då över med sitt kompani. Samtidigt när han kom över, ungefär där var Permska, den rödsvarta flaggan står, så stod en rysk pjäs. Den här pjäsen var en rätt stor pjäs, det var en 6-pundare. Och deras uppgift var att inta denna pjäs. Och de hade just hunnit att ta den här pjäsen när plötsligt Ljunggren ser hur den ryska undersergeanten sänker sin lunta och tänder eld på krutet så att druvhaglen trängde in i hans mannar, sitt kompani som han hade skolat i många, många år. Då nämnde han en sak som jag vill citera honom, kanske som får ge en bild också av hur man såg på livet på den här tiden. Ja, nämligen så här, han sa att han såg den här drusvärmen tränga in i sina mannar på sin högra sida. Och så sa han att då såg jag dem förhjälpas till evig vila. Och det lilla ordet förhjälpas tycker jag är ganska viktigt här. Man hade en syn att ja, de hjälptes iväg idag. Eller kanske någon annan dag, eller kanske något annat år. Men de förhjälptes iväg. Efter det här så blev det bara frammarsch. Hela linjen ryckte igenom. De drev ryssarna upp tillbaka till Lillträsket. Och segern var vunnen. Till och med Adlercreutz och von Fesaks trupper. De var till och med i den här framryckningen.
Men sen blev det stopp. För då kom Kamensky med nya trupper från Vörå. Och Kamensky kunde trycka på och ställa allting i ordning. För allting grundade sig på att hålla linjerna och sen kunna skjuta massiva salvor alla på en gång. Och det var just det man gjorde. Och efter det så blir det bara tryck efteråt, tryck mot svenska linjen. Runeberg skriver i sin Fänrik Ståls sägner just i dikten om Schwerin, skriver han att när Oravais blodiga dag gick upp, när självaste segern, och det var den här framryckningen, blev till ett nederlag. Man blev för ivriga. Och sen var ryssarna på oss. Då drev ryssarna på svenska trupperna, finska trupperna, ända hit där vi står idag. Man kringrände den här kringrändningen på ryssarnas högra flank lyckades då. Man tryckte upp svenskarna hit, det började bli mörkt, klockan var nog cirka 21 på kvällen. Och vi som har sovit här i fältläger så vet att det är väldigt mörkt här klockan 21. Så man såg inte, Ljunggren berättade så att man såg inte vem man var, sa han. Och man såg inte om det var en fiende bredvid honom. Plötsligt så märkte han att på hans högra flank så fanns det ryska soldater som inte hade sina ståndare utan endast tjakåer. Ni har en rysk hedersvakt där utan ståndare, enbart tjakå. Så plötsligt så stod han bredvid en rysk pluton. Men den ryssen visste inte heller om att det var en svensk pluton som stod bredvid. Sen blir det totalt kaos här uppe i backen. Då ska man ha bort alla trupper. Och det var som sagt ett helt kaos. Man pratade finska, svenska om vartannat. Kommandona blev helt kaos med. Dessutom så tog också krutet slut. Efter det här, efter klockan 21-22, så gick faktiskt den svenska hären ända till Munsala norrut. Och nu är det cirka 20 kilometer. Ja, förlåt, 15 kilometer ungefär till Munsala härifrån. Ännu denna kväll, denna natt. De ryska trupperna inkvarterades i Oravais, Oravais kyrkby och runt omkring här i området. Också i tältläger förstås. Det här fick väldiga följder förstås för den lilla orten Oravais. Min gode vän Martin Holstedt, Umeå universitet. Han har nu just skrivit en bok som heter Finska kriget, 1809. Där han tar fram just det här, hur lokalbefolkningen drabbades av det här striden. I vår utställning som vi kommer att inviga här i vårt friboställe idag, så presenterar vi just exakt det. Hur lokalbefolkningen påverkades, både städer och kommuner. Det ska vi ge möjlighet för våra hedersgäster att titta på och inviga. Med de här orden så tror jag vi klarat av slaget. Men det var trots allt människor som stupade här också. Det var cirka 10% av dessa 6500 ryssar, 5500, 6000 svenskar som stupade här på det här fältet. Tyvärr vet vi inte idag var de finns. Endast ett ställe, och det var en här på vägen som det finns en minnesstel om en rysk grav. Det är så här, jag hade en skolklass här i söndags, senaste söndag, en gymnasieklass. Vi stod här ungefär som vi står nu och funderar över det här slaget. Så kom det om det här med krig, och det var någon som frågade mig, hur kan man syssla med sånt? Så här, just det. Det är det värsta som finns. Jag sa, starta du aldrig ett krig? Kom ihåg det, starta aldrig ett krig. De tittade ju konstigt på mig, vadå, jag kan väl starta ett krig? Så ja, i princip kan du nog det. Bara med att titta lite fult på din kompis bredvid, pulpeten bredvid. Eller varför inte när du kommer hem och är irriterad på din mamma eller pappa. Och så vidare och så vidare. Det är väl egentligen första steget till ett litet krig i alla fall. Så det får vara en hälsning härifrån. Sen vill jag berätta
till slut här om vår minnessten som restes 1895. Det här är egentligen en jättelik gravsten som får påminna om alla de som har gett sitt liv här. Och det första ordet tycker jag är faktiskt det viktigaste. Det står så här: helgat. Åt minnet av krigare fallna på Oravais fält den 14 september 1808. Fallna för plikt och för fosterland, kämparna vila från blodig strid, men bragdernas minne lever. Älskat, välsignat till sensta tid. Hedersvakter, för fot i värld. Lediga. Efter det här så följer kransledningen, nedläggningen. Fru minister, varsågod. Till minnet av dem som föll för fäderneslandet, landet, isiensä maan puolesta kaatuneiden muistokset, statsrådet, valtioneuvosto. Till minne av dem som föll för fäderneslandet, konungariket Sveriges regering. Herr militärattachén. Возлагаем венок в память российских воинов, погибших на этом поле брани. Ласкаваме Сеппелен, венеläisten sotilaiden muistoksi, jotka saivat surmansa tällä taistelutantereella. Sänker kransen för de som har stridit här på platsen. Till minnet av de stöpade vid Oravais slagfält, Oravaisten taistelutantereella kaatuneiden muistoksi. Oravais kommun, Oravaisten kunta. Borgås stift och Oravais församling hedrar de fallnas minne. Porvoon hiippakunta ja Oravaisten seurakunta kunnioittaa kaatuneiden muistoa. Försvarsmakterna.
allas minne hedras av försvarsmakten, kaatuneiden muistoa kunnioittaen puolustusvoimalle. Minnet hedras av Nylands brigad. Till minne av det som stupade och stred vid slaget i Oravans, Livgardet. Till minne av det kämpande vid Oravans 1808. Delegationen för militärhistorisk forskning, Försvarshögskolan. Till minne av Wilhelm von Schwerin, Svea artilleriförening. Städer eller kommuner eller övriga offentliga inrättningar. Delegationer för list. Okej. Okay. Då i så fall går vi över till de historiska släkterna. Och vi börjar med Marie Klingsborg. Till minne av det stupade i finska kriget, Klingsborgska släktföreningen. Kamensky. Esi-isiemme muistolle Mika ja Päivi Kamenski. Kamila Schwerin. Det hedrar minnet av det stridande finska kriget, släkten von Schwerin.
familjen Adlercreutz. Släkten Adlercreutz hedrar lokalbefolkning och militära förband vid Oravais 1808. Släkten von Essen. Till dem som bar krigets börda, till dem som offrade liv och hälsa, till fäder som vilar här i Oravais. Släktföreningen von Essen hedrar deras minne. Därefter följer historiska förband inledande med Österbottens regemente. Kungliga Österbottens livkompani hedrar de stupade och de som deltagit i kriget Oravais historiska förening.